Programmet presenteras av Folkspel. Tillsammans gör vi Sverige bättre. Men idrotten har betytt allt. Jag hade ju inte besökt alla länder och träffat alla människor jag gjort om jag inte hade lyckats med idrottsman. Det säger sig självt. Alltså, allting jag har gjort i mitt liv hänger ihop med att jag hoppat högt i höjdhopp. Punkt. Stefan Holm är höjdhopparen som alltid haft en annan stor passion. Lego. I hemmet i Karlstad jobbar han just nu med en ny bok där han ska skildra historiens största idrottsögonblick. Här jag försöker få ihop Usain Bolt OS i Peking 2008. Det går så där, ska jag säga. Men plötsligt så kom man på något. Och det är också lite grann grejen. Du har samma gamla bitar som du alltid har. Och så. Om jag gör så här istället så kommer det lösa sig. Men jag la ju av 2008. Jag klippte rakt av och sen var det bra. Och det är klart att jag kommer nog alltid att sakna nervositeten och anspänningen, vad det innebär att få stå inne på en arena och få tävla liksom. För det var det coolaste man kunde uppleva. Den kicken är fantastisk. Och det blir också en tomhet efteråt. Det där med personliga målsättningar, det är väl det som någonstans jag kan känna att det saknas lite. För det var så otroligt enkelt som idrottsman. Med hoppa högre, vinn fler tävlingar, vinn OS, vinn VM, satsa på det här, lyfter, hoppa över högre häckar. Allt det var så otroligt mätbart, otroligt enkelt. Och det är mycket svårare i det privata livet. Färdiga! Muskelminnet finns, jag vet ju hur så här rör ska göras, allt det där är inga problem. Det finns inte det där kvar längre. Den här hallen är 31 år gammal. Det var här jag körde, allt mitt. Tycker jag ser rätt bra ut. Stefan Holm håller fast vid friidrotten. I hallen där hans karriär började är han nu tränare. Några små fallstarter från låda också. Här finns också hans son Melvin. En höjdhoppstalang som hör till världseliten i sin åldersklass. Jag hade nog tänkt på att Melvin inte skulle hoppa höjdhopp. Men i och med att han själv vill hoppa höjdhopp, det är ju det som är grejen. I och med att han själv vill ha mig som tränare, så är det väl bara att vi kör då. Då får man ju försöka utnyttja de positiva delarna av det istället. Trots allt så har jag en erfarenhet. I och med att jag var på andra sidan med en karriär, att jag hade min pappa som tränare. Ja, men gå upp och stå still en stund i färdiga läge, för det var ju där du tappade balansen. Och jag brukar säga det, att jag får mer och mer respekt för min egen pappa ju mer jag tränar min egen son, för att det är inte alltid lätt. Och det gäller att skilja på rollen som tränare och som pappa. Kan man ha mer tån? Håller koll på vad vi gör i alla fall, ibland. Och vad vi ska göra. Det är också väldigt mycket värt, vi får väldigt mycket tid tillsammans. Dessutom, han bor ju hos mig varannan vecka i och med att jag och hans mamma är skilda. Och det är ju att vi träffas ju nästan varje dag i veckan liksom. Så det är väldigt skönt. Nej, men jag hoppas ju att kunna visa att det går. Att man kan ta sig från Karlstad och gå hela vägen och faktiskt lyckas. Det går att nå den där drömmen som jag tror att många har. Programmet presenterades av Folkspel. Tillsammans gör vi Sverige bättre.